Hej allesammans och välkomna tillbaka till ytterligare en video. Alltså Estée Lauder's Blockbuster Kit är ett absolut måste för julen. Jag vet att det inte riktigt är en julkalender, men jag brukar öppna den här varje år ändå. Jag vet redan på ett ungefär vad som är i den här, för att det är samma sak varje år. Och det är det som gör att den är så jävla bra. Den här kostar 1400 ungefär. Och alltså den här är värd efter typ två produkter och allt annat är typ bonus. Så att det finns en produkt som jag har använt i, I don't know, 10 år kanske. Långt innan jag startade min kanal i alla fall. Och det är Estée Lauder's Advanced Night Serum. Och det är ett fuktserum som är otroligt härligt. Alltså jag slutar aldrig älska det. Så, som ni förstår, spoiler warning, så är ju den här i såklart. Och bara den gör ju typ det här kittet så sjukt värt. Så, jag kan också säga det, att den kostar 1400. Nästan varje år så brukar det finnas rabattkoder. När den väl säljs på typ, jag köpte min på Lyko, men när den säljs på typ Kix och lite sånt, så brukar det vara medlemskapsrabatt. Den går att använda och Lens brukar erbjuda den. Och jag brukar uppdatera er ganska löpande på min Instagram story så fort jag ser att det är ett erbjudande på något vis. Men jag tycker, om man vill vara helt säker på, för det här brukar vara ett väldigt populärt kit, vill man vara helt säker på att man får en, då är det bra att köpa den direkt. Jag lämnar en reklamlänk, men annars håll bra utkik så kanske ni kan hitta den till ett ännu bättre pris. Den kommer då i en sån här liten necessär och den är så bra i år. Den brukar vara typ mer som en, vad ska man säga, typ en portfölj och inte alltid så smidigt, men den här necessären är ju sjukt bra i storleken och den är också så här nylon typ, eller vad man ska säga, som gör den jättelätt att hålla ren. So I love that for us. Så låt oss, okej, vad bra och smidigt för oss. Då behöver jag inte hålla på med necessären och kan jag visa den klart. Så här ser alltså necessären ut. Sjukt smidigt. Jag stoppar den en våning under, ja. Så kan den stå där. Så här kommer alltså kittet. Alltså I'm so excited. Jag har inte sett. Som sagt, det här brukar se ut ungefär likadant varje år. Men ändå inte liksom. Okej. Det blir lite adventskalenderöppning då. De brukar ligga som i en. Men gud vad mycket grejer. Brukar det vara så här mycket saker. Herregud. Det blir som julklappsöppning då. Brukar ligga i en plastbricka. Men det är jättebra att de har tagit bort det. Gud så spännande, var det någon mer i den här eller? Jag kan svara lite tomt. Det var väl för att fylla ut necessären tänker jag. Då kan vi ju slänga bort den här lilla lådan då. Jag ska spara den här sen till min sammanfattning när jag öppnar adventskalendrarna. Men för att jag älskar ju att samla allting på en bild. It's so much fun. Låt oss prata om den här då. Jag gissar att det här är, ska vi börja med smällkaramellen eller? Jag gissar att det här är det som jag redan har pratat om. Nej, okej, det här är en annan favorit ifrån Estée Lauder då. Som sagt, jag älskar det här kittet. Jag tycker att det är sjukt bra. Är det någonting som jag... Jag älskar oljerengöringar och det vet ni. Jag älskar oljerengöringar, balmrengöringar och så. Men är det någon ögon-makeup remover som jag verkligen tycker om, så är det den här ifrån Estée Lauder. Det är alltså deras Gentle Eye Makeup Remover. Och den här är så jädrans bra på envist smink. Alltså, när man har typ... Ni vet, supervattenfast smink, eyeliner, franslim och så. Så kan man ibland behöva stå och gnugga ganska mycket för att få bort det med en oljerengöring. Och det är inget konstigt, det är bra, det är ju gjort så för att det ska sitta liksom. Och då är en traditionell makeup eye remover, eller eye makeup remover, skitbra. Och den här är så jävla bra. Det här är, det är 100 mil, så om det inte är fullstorleken så är det en fucking stor storlek. Större än så här vill inte jag ha en eye makeup remover i alla fall. Då skulle jag ju aldrig ta den med mig när jag åkte någonstans. Svinbra, fullstorlek, vi säger så i alla fall. Skittrevlig verkligen. Skulle jag köpa en eye makeup remover, då skulle jag kunna köpa den här. Men det är inte en typisk produkt som jag brukar köpa. Men det sagt brukar jag alltid spara den här från Estée Lauder. För ibland så gör det saker bara så jävla mycket enklare. Älskar den i alla fall. Jag vill se ifall jag kan hitta. Här då. Vi pratar om lilla busen i den stora, the bad. Ja, ni fattar. Det som jag är mest taggad på. Det här är alltså Estée Lauder's Advanced Night Repair. Och det här är en 50 mil eller? Nej, det här är en 30 mil va? 30 mil. Den här kostar kanske, jag vet inte vad den kostar. Men den kostar mycket pengar. Och jag har köpt den, alltså,
tiotals gånger genom åren. De har haft vissa år jumbo-sizen på typ så här 120 mil eller något. Det är som en stor jävla pump typ. Nej, det är ingen pump, men jag önskar att det hade kommit en sån. Skitsamma, den är svinstor. Den gör de inte, det har de inte gjort flera år. Men den här är bara så jävla bra. Alltså jag vet att ett fuktserum är bara ett fuktserum, men det här är inte, det här är liksom inte ett hyaluronic acid serum, förstår du? Där de ganska billiga gör skillnad, utan det här är ett fuktserum med massor av olika, som sagt, det står att det är synchronized multi recovery complex, men det är verkligen en perfekt för min torra och ibland ganska skadade hud. I och med att jag har eksem så är min hudbarriär ganska skör liksom. Och den är återfuktande, plumpande, sitter fantastiskt under makeup. Bygger upp min hud så mycket. Jag är ju inte världens största fan egentligen utav märken som Estée Lauder, Dior etc. Alltså den typen utav prisklass och så, för att de har ofta mycket typ parfym och eteriska oljor och sånt som inte min hud oftast inte klarar av. Men Estée Lauders serum, speciellt det här serumet, men jag har testat flera, de är så jävla bra. Alltså jag kan inte säga det nog. Älskar varenda krona. Ljuvlig i alla fall. Nu öppnar vi någonting annat. Okej, det här måste vara läppprodukterna då. Det är mascara och en läppprodukt. Okej, vi börjar med det här. Svintrevlig, fullstorlek mascara, Estée Lauders bästsäljare. Ljuvlig, sitter hela dagen, smular inte, smetar inte ut. Gör inte världens största skillnad på fransarna. Jag vet att jag inte är världens bästa på att avgöra det idag. Jag har små, ganska sköra fransar, jag använder mycket lösögonfransar. Jag är inte jätteförsiktig med dem och så, men jag försöker ta hand om dem. Men den här är bara så bra. Och som sagt, den heter Sumptuous Extreme Lash Multiplying Volume Mascara. Och det betyder alltså att den ska ge volym, och det tycker jag att den gör. Den separerar fint, de gör fransarna väldigt fjong liksom. Men de blir inte super tjocka eller stora. Vilket i och för sig inte är tanken heller. Jävligt ljuvlig fullstorlek mascara. Här är nog någonting som är limiterat för själva julkittet. Det är ett rött läppglans. Pure Color Envy i 107 Tender Trap. Lite osäker på om produkten finns, men jag är osäker på om färgen också finns vanligtvis, och de nu bara har gjort den lite ljuvlig, eller om det är en helt ny färg för kittet. Jag vet inte. Men det är i alla fall ett gloss, det ser jag ju. Jättefint rött lippglans. Okej, ni förstår, nu har vi öppnat 4 fullstorlekar ifrån Estée Lauder. Ni förstår ju att det här är ett prisvärt kit. Här kommer de 2 sakerna som vi brukar vara lite oense, och det kan variera lite också. Det här är 2 stycken paletter som kommer i den här. Vissa år har de varit superfina, så här ser den första ut. Och den här heter då Estée Lauder Pure Color Envy Eyeshadow Palette Enchanted Glam. Vissa år har de formuleringsmässigt varit jättefina, och vissa år helt ok. Så de är aldrig dåliga. De är också, som ni kan gissa när det kommer till typ Estée Lauder och sånt, inte kanske för de människorna som vill ha extra allt superpigmenterad blubblu ögonskugga, utan det är mer för någon som kanske gillar den här looken. Det är lite, det kan fortfarande vara väldigt effektfullt, men det är lite mjukare, det är lite försiktigare. Och de är oftast väldigt, väldigt enkla att jobba med, för att de har lite lägre pigmentering och så. Så personlig preferens, jag tycker alltid att de i alla fall är ok, eller bra liksom. Och vissa år har de varit väldigt bra, så det beror på hur man ser. I år har vi också fått en liten ansiktspalett. Den här heter Pure Color Envy Cheek Palette i Enchanted Glow. Och det ska då vara 2 stycken. Det är Rebel Rose 410, den finns i Estée Lauders permanenta. Modern Mercury känner jag inte igen, det är mittenfärgen. Och sen är det Bronze Goddess Medium 2. Och det är alltså rouge, highlighter, bronzer. Ja, jättefin. Den ser jättefin ut. Jag vet som sagt att den är ordinarie, och Bronze Goddess är också ordinarie. Så att antingen är highlighten bara för den här paletten, eller så finns den också, jag kan inte säga helt säker. Jättefin, jag gillar att den var tryckt, du vet. Snöflingorna i dem, ser ni ens det därifrån? Det kanske ni inte gör. Men det är som små snöflingor i. Oj, sprack precis min stol. Jag tror fan det, den sprack. Okej, jag får sitta försiktigt. Men ja, jättefin i alla fall. Ni vet att jag inte älskar att få bronzers och så i adventskalendrar. Men det här är ju tekniskt sett inte en kalender, utan det här är ju ett julkit.
Och där finns det jättemycket julkit och så för alla hudtoner liksom. Eller det är väldigt vanligt att det är basprodukter i liksom. Så de är förlåtna. Jättefina små paletter tycker jag i alla fall. Det är fan skitmycket kvar. Sedan har vi en. Åh, Revitalizing Supreme. Har vi bara fått den i liten i år? Nej, vad ledsen jag blir. Det här är i alla fall deras Revitalizing Supreme-serie. Och det här är en ljuvlig produkt. Det är egentligen typ deras tantserie. Eller typ så här, du vet, förlåt för tanterna där ute. Ni vet att jag älskar er. Jag bara, men det är typ deras typ anti-aging äldre-serie. Men alltså min torra hud älskar hela Supreme-serien. Den är ljuvlig. Speciellt vintertid. För att den är väldigt, väldigt rik och fet. Vi brukar dock få en större, och det gör mig ju ledsen att vi inte får det. Eller jag tror att vi brukar få det. Jag blir alltid osäker när jag sitter så här. Ibland undrar jag vad jag hittar på och vad jag inte hittar på. Men jag försöker aldrig med flit och lura er, hörni. Den är skitbra i alla fall. Skittrevlig. Vad har vi i den stora då? Då har vi fått någon annan kräm kanske. Nej, okej. Okay. Åh, okej. Okay. Vi har fått en bebis. Ja, det är exakt samma. Ja, okej. Okay. Åh, hoppas att vi får bebisserumet också då. Det här är den stora, eller större, Revitalizing Supreme. Hur stor är du? 15 ml och 7 ml har vi alltså fått då. I samma kräm. Jag vet inte varför de gör så, men ändå nice. Den är skitbra verkligen. Älskar dessa. Big recommend. Då undrar jag, jag tror att det här kanske är ett litet serum faktiskt. Ja! Då har vi också fått bebisen till Advanced Night Repair. Och det gör ju mig glad såklart. Det här är 7 millan va? 7 milliliter ja. Den kommer räcka er så sjukt länge. För att den är ju så dryg. Du behöver så lite utan serumet. Så det var väl ändå. Ni ser ju ingenting där borta eller? Jag har ställt saker här borta och bara. Ska ställa upp dem fint. Hell no. Men de står där fint. Serumet i alla fall. Lille bebisen fick vi. Och sen har vi då en sista lilla låda, och det är två stycken lipstick. Och de här brukar då vara, vi ska se här, det är två stycken olika tror jag. Men det här brukar vara riktiga färger, om man säger, som finns hos Estée Lauder. Men typ som här då så är de ju med stjärnorna och så för julkittet. Vi har fått Pure Color Envy i NVS, den är skitfin. Det är en, åh, kolla vad fint de har gjort själva lipstickbulleten. Och jävlar, Estée Lauder left no crumbs i år alltså. Svinfint rött läppstift. Det här är typ deras Pure Red. Den här finns, jag har den här i den originalförpackningen med liksom. Och sedan har vi Pure Color Envy i Irresistible. Som är typ lite lik någonting som jag har på mig idag. Typ väldigt likt det jag har på mig idag. Det jag har på mig idag förresten är L'Oreal's, ni brukar alltid fråga när jag har det här på mig. L'Oreal's Intense Volume Matte i 602 Le Nude. Men alltså jävlar vilken fin färg. Luktar precis som Estée Lauder's läppstift brukar. Så, två fullstorlek läppstift, två paletter, fullstorlek mascara, fullstorlek kräm, serum, fullstorlek eye makeup remover, fullstorlek lipgloss, litet serum, liten kräm, 15 ml kräm. Ja men ni hör ju, den här är värd sitt pris och jag vet ju det. Vill ni att jag gör en liten testarvideo med de här? Jag hade tänkt att göra det i samma, men jag var så jävla ivrig. Jag ville bara slita upp den här idag och så hade jag redan sminkat mig när den kom. Så jag tänkte, ah fuck it. Men vill ni att jag testar de här paletterna framförallt då? Så kan jag definitivt göra det. Jag kommer 100% att behålla mascara, eye makeup remover, serumen, krämerna. Alltså, så excited. Jag kommer typ spara allt tror jag. Ja, jättefin verkligen, så glad. Tack för att ni kikade idag. Jag lämnar som sagt en reklamlänk här nedanför om det är så att ni blir sugna på lille kittet. Vilket ni borde bli med all jävla rätt alltså. Svinbra. Tack för att ni kikade idag, syns vi igen snart.